Annie Lööf, om du inte vore en högavlönad toppolitiker hade du nog passat perfekt i Robinson eller ett annat valfritt tävlingsprogram. Du är ju en mästare på fulspel och att vända kappan efter vinden. Det går nästan på automatik nu för tiden. Du gick till val 2018 på att stödja Moderaterna för att sedan sätta dig mitt i knät på Stefan Löfven, trots att du lovat att du hellre äter en sko än att göra just detta. Fick vi någon förklaring? Nej. Nu tycks inte du bara själv vilja fortsätta stötta Löfvens MP-regering. Du nöjer dig inte där, utan ditt mål tycks även att få tuffa Uffe att också hoppa på det urspårande tåget som är Löfvens regering. Varför gör du då detta? Jo, din motivering är att försöka utesluta Sverigedemokraterna från makt. Det tycks vara din enda motivering eftersom du menar att ge SD inflytande skulle innebära en säkerhetsrisk. SD är alltså en säkerhetsrisk enligt den kvinna vars parti röstat igenom förslag efter förslag som totalt nedmonterat Sverige. Och nu för tiden så lyser dina politiska ambitioner starkt med sin frånvaro. Det spelar alltså ingen roll om du får Stefan Löfvens skattehöjningar, Miljöpartiets symbolskatter eller Moderaternas kriminalpolitik som de förresten kopierat rakt utav SD. Utan det enda målet du har är att utesluta SD. Ditt parti bygger nu på att enbart vara ett motstånd till ett annat parti snarare än att säkerställa att dina väljare får den politik som de efterfrågat. Du är liksom redo att kompromissa om allt för att Jimmy inte ska få vara med i leken. Det är sandlådenivå så att det bara visslar om det. Centerpartiet? Nej, jag skulle inte tro det, utan snarare bryr mig inte om väljarna bara SD inte får inflytande, partiet. Men tror du inte att väljarna kommer se rakt igenom detta? Det är helt uppenbart att du kommer bygga Centerpartiets valrörelse på att smutskasta snarare än att visa väljarna vad ni faktiskt vill göra för att förbättra landet. Gissningsvis gör du detta för att ja, er politik har varit rent av skadlig och du har nu insett att det inte längre är någon som tror på din politik. Du har släppt in och gett amnesti till närmare 10 000 vuxna afghanska män utan skyddsskäl. Nyheter om konsekvenserna av detta tycks avlösa varandra dagligen numera. Dådet i Vetlanda, gruppvåldtäkter, förnedringsrån, för att bara nämna ett par. Är inte detta viktigt för dig, Annie Lööf? Allt detta är en direkt säkerhetsrisk för svenska folket och för Sverige. Annie Lööf, du och ditt partis politik är den riktiga säkerhetsrisken för Sveriges befolkning. Du kanske ska an ta ansvar för din egna politik innan du smutskastar alla andra.